Mage här, i oss. Okej. Okay. Jag kommer, jag blinkar in. Nu kör de, nu kör de. Jag med. Vi är här nu. Man har fått! Edda, Edda, Edda. Edda då. Woo! Oh! Let's go! Yes! 739, en målfire. Kill! Kredd! Kill him dead, oh, kill him dead. Det är 20 på. Innovate, innovate, abo, abo. Fan vad kills. Vad är du här, actually? Where the fuck are you? I need. Fortsätt. Jävlar vad vi döda många här. Åh, det kommer med! Det är Favenstein och dem. Men de här tar vi. De är inte döda, döda. Fortsätt in. Nej, just nu. Mana. Två i ryggen. Två warriors. Jävlar.